det bliver en zone der især. Ja, skåret sen. Sen ja, jeg har pris mål i skåret sen. Ja. Mål for hvad då? Ja, skåret sen. Det var flere par drone. Ja. Kan ikke med hjælp nå, med og ikke med kan. Ja, bone for at flere med. Ja, men så er komplet i traktor drone sig. Så din kommer Martin. Nu så op med det skal. Nu så pas na haru par diska. Hadi hadi. Hadi kul. Åh, det är ju så att vi snickar på det här med. Hallå! Det är Gloe! Tjena, vad låg jag. Åh, jag slipper det så att du var låg jag. Jag har tagit en sån bit. Jag är mina sabbabarna. Nu ska jag bara satt på er, hej! Säg hem till honom. Hej, kiss dig. Ja, bor, säger jag. Jag tycker att jag bor. Bor, kommer... Du vet bor och... Du vet, tappar och skivorna. Kommer som jag går bor. Si mu mërdhet e ndurët, mu ujtë fëtëft, të i lojën të ato. Qysh? Bili ti nxej pa këto virone, me ujtë nxejtë. Moj katil, katil.